är på om jag får vara med dig, Maggan. Och Ulf Kristersson. Jag tror att det vore det mest stabila laget. Kan alla bara hålla käften! Det var hon. Det var hon. Vi har fortfarande en chans, men då måste alla ge och ta och hålla ihop. Girl power! Så säg vad ni vill ha, bara säg vad ni vill ha. Annie, Nooshi, Per och Märta, bara säg vad ni vill ha. Det kommer att bli bra, ja det kommer att bli bra. Bara säg vad ni vill ha, hörni, säg vad ni vill ha. Så kan jag säga att jag har ett regeringsunderlag. Vi tar bort allt strandskydd, sänka rika skatt, importera arbetskraft som sköter min rabatt. Ett stenhårt strandskydd höjer alla skatt, stänger Sveriges gränser här i full belagt. Men det kommer att bli bra, ja det kommer att bli bra. Vi är inte överens, men vi låtsas några dagar. Så kan vi säga att jag har ett regeringsunderlag. Det kanske blir någon sorts regering, men troligen ett tamperi. Så rösta på oss coola tjejer, rösta på en fantasi. Om du vill ha förändring, börja läka landets sår. Så rösta på en rödgrön röra som suttit 8 år. Inget december, inget januariavtal, men en oktoberpakt typ likadan. Vi ska fixa det som ni vill ha. Så kan vi säga att vi har ett regeringsunderlag. Det kanske blir någon sorts regering, men troligen ett haveri. Så rösta på oss coola tjejer, rösta på en fantasi. Om du vill ha förändring, börja läka landets sår. Så rösta på en rödgrön röra som suttit 8 år. Så rösta på oss coola tjejer. Amen.